För att julen nu ska bli precis som den jag vill ha, vill jag ha mandelmjölk i gröten för att starta min dag. Tar en selfie när jag kör ett pass på min roddmaskin. Nu blir det hemmagjorda köttbullar i väg och margarin. För vem vill ha en jul framför tv vid tre, när man kan träna, laga mat och kanske göra succé. Jag vill ha likes under julen, likes under julen, jag vill ha likes under julen, likes under julen, jag vill ha likes under julen. Det är det enda jag vill ha, det är det enda jag vill ha. Tummen upp, tum tum tummen upp, tummen upp, tum tum tummen upp, tummen upp, tum tum tummen upp, tummen nummer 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 tummen tummen upp. Älskar lyssna, skrev jag på en strand vid Österlen. Det blev en bild till Instagram och den är ristad i sten. Allt som står på listan, det är saker som klär. Ja, sånt som ringer likes i social atmosfär. Sakerna som jag vill ha är fred på vår jord, och att alla runt i världen ska få ha julen på gång. Jag vill ha likes under julen, likes under julen, jag vill ha likes under julen, likes under julen, jag vill ha likes under julen. Det är det enda jag vill ha, det är det enda jag vill ha. Tummen upp, tum tum tummen upp, tummen upp, tum tum tummen upp, tummen upp, tum tum tummen upp, tummen upp, tummen upp, tummen upp, tummen upp. Jag har dekorerat tomten med tusentals ljus. Jag har solceller som driver nästan hela mitt hus. I inlägget jag skriver finns en länk till en affär. Du kan också göra skillnad, rädda vår glaciär. Men när jag tittar mig i spegeln är det mest en massa ord. För vad gör jag här i verkligheten, för vad bor jag? Jag vill ha likes under julen, likes under julen, ge mig likes under julen. Jag vill ha likes under julen. Det är det enda jag vill ha, det är det enda jag vill ha. Tummen upp, tum tum tummen upp, tummen upp, tum tum tummen upp, tummen upp, tum tum tummen upp, tummen nummer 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 tummen tummen upp. Jag vill ha likes under julen, likes under julen, ge mig likes under julen.